Sådär nu ska din Mac vara ominstallerad och du vill lägga tillbaka de dokument som du hade i mina dokument, skrivbord och hämtade filer. Då gör vi som så att vi går in i Google Drive. Där har jag mappen mina dokument på Mac. Jag går in i den. Och så väljer jag att hämta ner de här. Så jag högerklickar på den första. Ladda ner. Jag högerklickar på nästa. Ladda ner. Det kan komma upp en ruta som frågar om du får lov att hämta från Google Drive. Då svarar du ja på den. Den här behöver jag inte klicka ja på. Trycker på ladda ner på downloads och sen tar jag desktop och väljer att ladda ner. Nu har jag laddat ner de här tre olika till min dator. Och om jag nu går in i finder här nu så ska jag se att de börjar dyka upp där. Då går jag till hämtade filer och där ser jag, här har vi de tre filerna. Och beroende på storleken kan det ta olika lång tid. Det här är inga speciellt stora mappar som jag hämtade eller zip-filer som de kallas. De är inte speciellt stora för jag har inte jättemånga dokument sparade på den här exempeldatorn som jag har framför mig. Men det här kan ta olika lång tid för er när ni ska göra det här. De här ska nu packas upp. Och för att packa upp dem så behöver du dubbelklicka på respektive. Så jag dubbelklickar på den. Jag Dubbelklickar på Downloads. Och jag dubbelklickar på desktop. Det här går väldigt fort i mitt exempel och en gång, det tar längre tid för er om ni har många dokument. Ni har mycket på datorn. dator. Skrivbord, hämtade filer och dokument. Nu ska de här innehållet i de här ska ersätta eller läggas till innehållet på den här macken som är installerat. Så vad jag gör nu är att jag går till Arkiv. Nytt finder fönster. Jag har två stycken fönster. Ena och den andra. Sådär. Och nu behöver jag lägga till så jag ser min dator här i vänsterspalten. Så då går jag upp till finder, inställningar. Väljer sidofält. Och där bockar jag i här nere på platser datorn. Min heter Jesper13 men det kan vara så att det står dator eller så. Men det ska vara en ikon med dator. Klicka i den. Då tar vi bort den här. Nu har jag den här, ikonen med datorn. Och här är min dator. Det här liknar det vi gjorde tidigare när ni sparade ner. Vi ska gå in i hårddisken här. Vi ska gå in i användare. Vi ska sedan gå in i ert konto. Mitt konto här exemplet heter Tuva. Men det kan vara så att det heter ett namn eller användare eller liknande. Här finns det oftast en mapp som också heter Gäst. Men ni ska välja den som är er. Detta är den som är inloggad just nu med ett hus på. Där går jag in och här ska jag då lägga dokument från hämtade filer. Så från mitt skrivbord på vänster sidan, Jag går in i skrivbord. Och jag går in i skrivbord på den här. Den är tom på datorn. men Då markerar jag det här genom att dra muspekaren över. Jag prova igen. Muspekaren över sen drar jag och släpper de här filerna. Har ni väldigt många filer. Jag ångrar det här så ska ni få se om man också kan göra. Har ni många filer, här är jättemycket. Så trycker ni på command A. alltså Tangenten som heter command och bokstaven A. Så markerar ni allting på en gång och då kan ni dra och släppa det. För Ibland kan det vara jättemånga dokument. Så det är ett tips. Håll ner command A. Tangenten som heter command är nere till vänster eller till höger vi är bredvid den här backspace eller mellanslagstangenten. Gör vi likadant. Går tillbaka. Så går vi till ska vi säga, hämtade filer. Och hämtade filer. Nu blir det här lite märkligt för att jag har ju hämtat andra filer också. Men Det gör ingenting. Detta är ju de jag precis har hämtat. Men det gör ingenting. Vi tar och markerar allting. Eller command-A. Sådär. Och drar och släpper. Nu kommer den att få några dubbletter men det gör ingenting. Och så backar vi och backar. Och Sen var det mina dokument. Där har vi dokument. Och så går jag in. Får backa här. Går in i dokument. Den har vi. på 13 tum. Nu var det hämtade filer. Just det. Hämtade filer. Eh, dokument. Där har vi den. Och de tre, om det är många. ändå. Dra och släpp. Så hamnar de rätt. Okej okay, och det sista jag tänkte jag skulle göra här det är att slänga de här jättestora filerna som antagligen ligger på din dator. Så att i hämtade filer här. Då har jag de här skrivbord, hämtade filer, dokument och de här tre. Som kan ta mycket plats. Jag håller ner eh, shift-tangenten. Och sen så trycker jag på den sista. Då markerar jag alla dessa. Så jag väljer den översta. Håller ner den här shift-tangenten, ner. är en pil upp på vänster sidan eller på höger sidan i ditt tangentbord. bokstäver. där Håll på den. Den, står, den ligger ovanför kontroll. Pil upp. Och tryck på den sista. Då har du markerat allihopa. Sen högerklickar jag genom att trycka med två fingrar på musplattan. Eller ja, med två fingrar på musplattan. Trycker jag ner och då så kan jag välja att flytta till papperskorgen. Slänger jag dem. Och sen går jag till papperskorgen. Här nere till höger. Och två fingrar eh, på musplattan. Så trycker jag på töm papperskorgen. Så har jag rensat det också. Så nu har jag frigjort det utrymmet som annars skulle ta mycket plats från min ominstallerade Mac. Så gör man för att spara ner dokumenten på Google Drive och sedan hämta tillbaka dem till en ominstallerad Mac. Lycka till!